Tjena, tjena. Ja, idag är vi på lite uppdrag. Vi ska ner till Våxtorp, eller först ska vi till Örkelljunga. Men åker lite hemhörande i Våxtorp. Vi ska träffa Kenth Svensson på Kenth Svenssons åkeri och kolla på hans nya värstingbil, tycker jag, i mina ögon sett i alla fall. Han har byggt en ny Volvo FH16 750. Gå tillbaka lite till sina gamla färger som han hade i slutet på 90-talet. Han är ju så gammal som han kommer ihåg det. Ja, riktigt fränt i mina ögon sett. En grönguldaktig som... ni kommer få se. Ni kommer gilla den lika mycket som jag. Det är Pia Björkelunga som har monterat massa belysning och grejer. Så vi ska träffa grabbarna där, Viktor och Kenny, och kolla lite vad de har gjort. Och det kommer bli grymt. Ja, då är vi här på Pia Björkelljunga och kommer fram här nu då. Och här har vi mannen själv, Kenth. Storhövdingen. Där har vi två chaufförer, Patrik, Mattias, och sen är det påbyggaren på Pia, Viktor. Volvo-säljaren, Markaryd, Gänge Bil och verkstadschefen från Örkelljunga, Pia. Ja, jag har ju haft tre bilar innan som varit Volvo-gröna sedan 98. Det var det jag pratade om på vägen, att vi som är lite äldre, det är väl jag och Kenth, och kanske någon till här då, som kommer ihåg de gamla XL70. Var det 97-98 va? 98 byggde jag. Och där fick du idén lite med färgen och... Ja, lite så. Så fick Viktor uppgift och fullborda projektet. Ja, vi har ju satt på lite staket och takbåge och lite plåtar på sidorna här och byttat ut alla lampor till strandslampor och... Byttat inredning och byggt stereo och lite såna här grejer. Så. Alltså med inredningen i hytten är ju Patriks och Mattias idé alltihopa. Så har vi haft en lokal tapetserarverkstad från Sjöall som har fixat till. Sen har vi satt på lite rostfria plåtar här, byggt lite avgåssystem och monterat lampor. Och det här uppe på kantlinan och ner till lite backljus som man ser när man backar. Vi vill ju veta här då hur många meter kabel och hur många lampor och hur många smältskarvar. Vi kan säkert undvika smältskarvar. Vi brukar dra sladdarna rätt in i doserna. Så där är ju rätt långa kablar på strandslampor här nu. Så att... Man slipper att skarva helt enkelt och dra rätt in i doserna. Och så är det lite blixtljus när man ska backa så man kan så blinka, och sen funkar även som blixtljus då, så sitter det lite blixtljusrelä för det. Och alla lampor har du valt i dark, passar ju bra till det gröna. Ja. Vi snackade lite innan ungefär hur många timmar det var lagt bara på, det är inte gjort på en eftermiddag utan det är åtskilliga, vi snackar hundratals timmar i det kan man ju verkligen säga. Att vi i montering har, och liksom allt. Ja, det är ingenting som har lämnat på slumpen, det ser ju vi som är lite mer intresserade kanske, så ser ju det. Och sen har vi monterat de här lådorna och ändrat om lite fäste och så att det får plats. För lite fotsteg som kan komma upp och så. Speciellt så är det plats till handtrycken och sånt med i lådan. Sen så har vi ju då satt den här på höja och sänka släpen. Satt den lådan här innan, men den har vi ju satt här bak för att han ville ha det så. Så fick vi dra en massa nya slangar och allt sånt här, guys. Så han kan stå här bak och se när han backat i en brygga. Och sen har vi då tillverkat en bakljusramp här med ett par lampor så han syns bakåt med. Och sen har vi satt på en sån här, listen här. Så när de inte behöver backa till så hårt på, när de backar till bryggor. Så det är lätt att lägga listen där. Vi har snidit ihop och gjort ett täcklock på bara för att det ska se enhetligt ut med andra sidan. Så. Här har vi en låda här som vi har den här. Brysselventilen är då, när man ska bromsa, man ska parkera släpen så drar man i den, och de brukar ofta, den har suttit här så har den ju efter ett tag salt och sånt här gått sönder, så har vi byggt en liten låda och stoppa i den där så de får öppna den och dra i baken där då, så funkar det på det viset att den bromsar släpen då ju. Så har vi skitnat till en lite större dieseltank som ett företag som heter Svetsa har hjälpt oss att bygga, så han får med sig 200 liter till än vad en originaltank hade varit. Och så har vi gjort lite täckplåta här framme, sammanlagt i en plåtbit. Den ligger här innanför också, det är svårt att se, men för att det ska vara matcha snyggt där. Lasta lite mer och
Och så är den styrbar och då är det, behöver den här lådan till det. Och den är ju extra monterad just sen. Och den var inte monterad från fabrik? Nej, det är ju, den var ju, man, det gjorde de ju i Finland. Då. Axeln är en Volvo originalaxel? Ja, det är det. Men sen har de ju byggt på sitt system. Så ja. Här inne sitter ju med lite, lite grejer. Här sitter ju en sån här kontrollenhet. Den sitter här bak till exempel. Och så. Så här har vi satt lite steg och för de ska ha det så det poppar lite. Är det som dansbandsfredag så är det liksom på max där hela tiden? Jajamän. Och det är ju han i Borlänge där på BRL som hade ju det här färdigt. Så vi kunde köpa detta systemet av han bara och så har ändå möjlighet att ha mycket grejer i skåpet. Så det är modellanpassat typ för plug-in typ? Alla högtalare utbytta och det hade han ju. Och så har vi satt lite docklampor här också så det lyser fint på deras fötter. Så att de här sitter ju backis här och ändå nu ser man inte det så tydligt här sitter backis. Det är ju den här med en liten president, ja, med en orange sån. Så när de blinkar så blinkar det. Allt för detaljerna. Ja, det är ju Marco som är säljaren då. Som har knopat ihop den här fastigheten från början. Berätta lite. Vad... Grundade en Volvo 750 6x4. Tandemaxellift så man kan hissa den sista buggen. Kenth ringde och sa att han ville ha det värsta och det bästa. Det skulle vara så många hjul som möjligt. Så vi fick ju helt enkelt skicka bilen till Finland och montera på den axeln som är framför drivaxeln som också svänger. Det svänger och driver överallt känns det som faktiskt. Det är det fränaste man kan ha helt enkelt. Ja, det är det faktiskt. Så, ja. Näst efter en Scania. Eller hur är det? Nej, jag vet inte. Det skåpet är ett Åkeri. Faktiskt även det är lite special. För vi fick en liten annorlunda yta på skåpet som gör att det blir lite blankare normalt sett på Åkeri. Och så den gröna färgen. Stämmer överens. Allt i Europa, de har ju målat allt på Åkeri. Och det blir ju klockrent ihop med hyttfärgen. Ett tema som ska anknyta lite grann till en gammal klassisk Volvo-modell. I slutet på 90-talet. Mycket bra tycker jag faktiskt att bli. Du som då har sålt några bilar, hur ofta säljer du en sån här? Jag säljer en sån här en gång och det kommer ju kanske aldrig hända för några gånger. Det har varit en lång resa. Ja, från det. Alltså, så är det. Ja. Från det Kenth ringde första gången och sa att är du på kontoret? Ja men, jag kommer. Och sen var det en liten genomgång. Extra allt. Och det, jag kryssade i vad vi hade och sen beställde vi bilen. Och efter många gånger män höll jag på sig och mycket arbete så ser vi resultatet. Vad snackar vi till? Ja, det har ju varit en utmaning i all den här omvärlden som det ser ut nu med brist och hit och dit och förseningar och så att det är lite över ett år har det tagit. Men det var värt väntan tycker vi nog. Ja, det är lite stolt. Är man. Lite stolt? Ja, mycket stolt. Ja. Ganska mycket stolt blir man. Det är första nya bilen på 19 år. Ja. För 10 år sedan så sa han att det är sista, han byggde 60, men nu är det sista bilen. Jag ska inte ha någon mer och det är ju säkert 10 år sedan. Det verkar nog inte. Nej, det är nog 11 år sedan. Men det var sista bilen, han skulle inte ha någon mer. Det är finito. Det får räcka. Något annat vi gör med. När Kenta ringer nästa gång. Är du på kontoret? Jag vet man. Då vet man. Då är det kört. Ett års planering. Så här är ett staket från Trux och sen har vi ju då ämnat om lite, svetsat på lite så här fästen här till lamporna som man slipper. Annars är ju normalt sett ett klämfäste här. En kompis här till oss har gjort det, svetsat på så att det... Så det blir en slät fin yta, samma gjort här uppe på taket. Inga fästen där heller utan det sitter bakom och ihop har svetsat där. Så. Och sen har vi byttat ut den här och sen ett lite lägre solskydd. Sen har vi satt de här gamla Volvo-lamporna då, som var på några modeller tidigare. Jag tycker jag vill säga tack till Kenth för att vi fick komma och kolla på den här underbara bilen. Och tack till er allihopa att ni ville vara med på det här på ett hörn. Tack så mycket och tack för Strands hjälp.